Ja, det. Ja. Så den första är, vilka utanför AstraZeneca har du samarbetat med den här veckan? Ja, du kan börja med om du pratade med idag. Just det. Ja. Det har varit väldigt mycket externa möten den här veckan. Så att i förrgår så var det ett möte i riksdagen där man pratade om forskningsfinansieringssystemet. Och då träffade jag ju både politiker och folk från svenska universitet och från företag som pratade om hur ska det svenska forskningsfinansieringssystemet se ut i framtiden. Det är en statlig utredning som pågår nu som ska rapporteras i september. Spännande. Jag har faktiskt pratat med en forskare i Paris, Philippe Ménager, som vi har ett jättespännande samarbete på inom stamceller med. Så det ligger under AstraZenecas External Innovation Center of Friends. Så vi har diskuterat vårt gemensamma projekt och hur vi ska gå vidare och hur vi tänker runt nästa steg där. Och sen har jag även fortsatt diskussioner med professor Ken Chen på Karolinska institutet. Och igen har vi diskuterat stamceller som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Så de två tycker jag är två av mina mest spännande samarbeten. Jag tar nästa kort. Alla pratar om life science-kluster. Varför är det så viktigt? Ska vi ge några konkreta exempel? Ska du börja? Jag tror det. Varför det är viktigt? Det är just, alltså det handlar om samarbete. Det finns ingen som kan lösa saker och ting själv. Utan det bygger på samarbete. Och det handlar om att hitta aktörer som kompletterar varandra. Att ett blir ett blir tre. Och det är klart att det är lätt. Det är lätt att säga, svårare. Ja, precis. Men det är också, det är klart det är lite lättare när det finns en geografisk närhet, när man kan gå tvärs över gatan som det här där vi sitter nu, GoCo. Det är klart att det är positivt på motsvarande sätt att vi nu har en sajt också i Stockholm nära Scilife Labs och Karolinska institutet och Karolinska sjukhus. Ska vi ta nästa? Då är den här intressant. När ett samarbete kör fast, man har olika åsikter om något, vad är ditt bästa tips för att komma framåt? Det vanligaste, bästa sättet är att man istället för att hålla på och skicka en massa mejl, att man bara ringer upp varandra och pratar. Och att jag som då lite utifrån, inte direkt involverad i projektet då, pratar med båda parter. Och så att man då kan lyssna in och så hör jag det ofta är en missförstånd och sådana saker. Ibland är det väldigt konkreta grejer där det faktiskt finns olika syn på hur man ska gå vidare och så. Men ofta så kan man lösa det om man får till de där direkta mötena och samtalen istället för att man sköter det med dokument och mejl. Jag tänker precis samma. Om det är någonting som inte funkar så ska man ses direkt om man ska prata antingen på Teams eller Zoom då, eller träffas om det går. Och sen får man reda ut liksom var de olika parterna kommer ifrån. Det kan ju vara att vissa försöker fördyra för någon att köra, eller det kan ju vara att man tycker olika, eller att hur man ska använda data och sånt. Men absolut, ofta tycker jag att om man har suttit ner och gjort sin struktur rätt från början så tycker jag oftast att det går att lösa om man tycker olika. Det gäller att kommunicera runt det hela tiden. Kommunikation är så viktigt. Kulturella skillnader mellan länder, till exempel i företagskultur och myndighetskultur. Hur viktigt är det att förstå när man samarbetar över nationsgränserna? Någonstans kommer det tillbaka det. Lära känna varandra, bygga förtroende. Och det är att vara lyhörd för andra kulturer. Jag är ju djupt troende att det finns en biologisk anledning till varför vi är en mun och två öron. Att vi ska lyssna dubbelt så mycket som vi pratar. Jag tror att det är grunden också när man ska etablera relationer, framförallt i en annan kulturell kontext än den man är van vid.